När ICI grundades för över 100 år sedan var det med stöd i övertygelsen att öppen, fri och regelbaserad handel skapar gränsöverskridande relationer som bidrar till fred och välstånd. I takt med att internationell handel har ökat under de senaste decennierna har dess positiva effekter blivit allt tydligare. Men trots det utmanas handeln återigen av både gamla och nya hot. Handelskonflikter blir vanligare och vanligare samtidigt som fördelarna med handel och öppenhet ifrågasätts. Pandemin har bara förstärkt dessa trender och vi har politiska röster höjas om behovet av att flytta hem produktion. Trots att företagen själva efterfrågar mer globalisering för att bygga resiliens inför framtida kriser. Det blir också allt tydligare att WTO inte håller jämn takt med utvecklingen. Handelns globala spelregler reflekterar inte längre företagens verklighet. Internationell handel utgörs idag inte enbart av varor som korsar fysiska gränser, utan i allt ökande grad av tjänster och dataflöden. I ljuset av den här utvecklingen kan man fråga sig om den nya världsordning som många föreställde sig efter kalla krigets slut nu ersätts av en ny världsoordning. Vi har intervjuat 3 framträdande experter och beslutsfattare från olika delar av världen om vad det här innebär för internationell handel, det globala handelssystemet och WTO. Mellan intervjuerna kommer vi växla till en live-studio där jag tillsammans med 2 panelister reflekterar över vad som sägs. Med mig i studion kommer jag att ha Anna Stellinger, chef för internationella och EU-frågor på Svenskt Näringsliv, och Johan Norberg, historiker och författare som senast är aktuell med boken Öppen sluten. Avslutningsvis kommer vi att få höra några sammanfattande reflektioner från vår utrikeshandelsminister Anna Hallberg. Men innan jag tar mig till studion har jag den stora äran att först lämna över ordet till ICC Sveriges högsta beskyddare, Hans Majestät Konungen. Fru statsråd, mina damer och herrar. Vi har ett omtumlande år bakom oss. Liksom samhället i stort har näringslivet utsatts för svåra prövningar. Trots detta har svenska företag visat prov på enastående anpassningsförmåga och uppfinningsrikedom och dessutom en imponerande vilja att bidra till att bekämpa pandemin. Det har vi all anledning att känna stolthet över. Dagens seminarium rör läget i världshandeln och hur det påverkats av de senaste årens ökade spänningar och handelskonflikter. Den pågående pandemin har förstärkt dessa trender. Samtidigt har den påmint oss om vikten av samarbete mellan länder, människor och företag. Och inte minst när det gäller att möta svåra globala utmaningar. Just samarbete är också själva grunden för handel. När företag i olika länder handlar med varandra bygger det gränsöverskridande relationer som bidrar till fred och välstånd globalt. Öppenhet och samarbete gynnar alla. Konflikter gynnar ingen. Som ICCs Sveriges högsta beskyddare vet jag att det är just den insikten som är drivkraften bakom ICCs arbete och som gör att organisationen idag, mer än 100 år efter sitt grundande, spelar en viktig roll. Jag kommer att följa dagens seminarium med stort intresse. Så jag säger tack och lycka till. Tack för dessa inledande ord och för Hans Majestäts fortsatta beskyddarskap. Vi är också mycket glada över att Hans Majestät stannar kvar med oss idag för att ta del av dagens diskussioner.
Med mig i studion har jag som sagt Anna Stellinger och Johan Norberg. Anna och Johan, varmt välkomna. Tackar. Tack. Ni har ju båda två fått ta del av de intervjuerna med våra årsmötestalare som vi strax kommer att se. Intervjuer med talare från EU, USA och Kina. Johan, är det någonting särskilt som du tycker att våra deltagare ska ha med sig i bakhuvudet nu när vi snart ska lyssna på intervjuerna? Ja, jag tycker att det är viktigt att inskärpa att det är allvar nu. Och det kan ju vi tycka som håller på med handelspolitik hela tiden, men nu står väldigt mycket på spel. Vi har haft en guldålder egentligen av växande handel, av ökande inkomster, minskad fattigdom världen över och länder som har knutits ihop som tidigare var starka fiender. Men nu har det här samarbetet drabbats av stora chocker. En serie chocker. Vi hade finanskrisen, vi har växande motstånd mot frihandel. Vi har inte haft en ökad handel sedan finanskrisen, den globala, inträffade. Och sen så ovanpå allt det här, handelskrig, geopolitiska konflikter. Och just när vi tror att vi ska börja lappa ihop det här så smäller pandemin in med full kraft över hela vår värld. Och då ser vi nya slitningar, nya besvärliga konflikter i handelssamarbetet och annat. Just när atmosfären redan var, om inte förgiftad, så lite syrefattig. Så det är allvar. Ja, jag ser verkligen mycket fram emot att ta del av de olika perspektiven från våra årsmötestalare på de här utmaningarna som Johan beskriver. Tack till er båda två för att ni tar er tid att medverka här idag. Tack också till alla er där hemma som har kopplat upp er till dagens möte. Också ni kommer ges möjlighet att ta del i dagens diskussioner. Och jag tänkte röra mig bort mot Henrik för att höra efter hur det kommer gå till. Hej Henrik. Hej Susanna. Ja, det kommer gå till så att ni kommer kunna dela era kommentarer och reflektioner med oss i chatten. Och sen kommer vi att plocka upp dem allt eftersom här i studion. Och i den här chatten så kommer ni också hitta ett antal omröstningar där vi ber om era inspel. Men den första frågan där vi vill ha era reflektioner, den rör vilka handelsutmaningar som pandemin har satt fokus på och vilka potentiella lösningar som det finns. Och jag kan ju känna att en sak som hade varit väldigt önskvärt när jag ser den här bilden med långa lastbilsköer, det är ju mer digitaliserade handelsdokument som ett sätt att snabba på de här processerna vid gränserna. Ja, det vore ju onekligen välkommet och framförallt i de tiderna som vi lever nu. Men nu är det hög tid för mig att lämna över ordet till våra årsmötestalare för några inledande ord om hur de ser på läget i världshandeln. Your Majesty, Excellencies, ladies and gentlemen. It's an honor to provide this opening address for such a distinguished array of guests and trade experts. I was asked to comment on the state of the world, on trade, and on the role of the United States in the multilateral system. So let me start with a perspective on the U.S. The verdict is a complicated one. On one hand, in the United States, a greater percentage of the public is more supportive of trade than ever before, over 70%. And while the American public has long appreciated the positive impact that trade has had on them as consumers, allowing them to clothe, feed, and provide for their families with a decreasing share of their disposable income, they now also appreciate, by a modest margin, 51%, the positive impact trade can have on job creation and wages. At the same time, however, we've seen a dramatic increase in populism, nationalism, nativism, and protectionism. It's important to recognize that this didn't start and is unlikely to end with President Trump. It reflects a broader sense by a significant percentage of U.S. society that the system is unfair and is tilted against them. The notion that if they work hard and play by the rules, they'll be better off and that their children will be even better off just doesn't seem realistic anymore. Some blame governments, some blame large corporations, others blame foreigners, trade and immigration. And the reason I delve into this is that I think it's important to understand the mindset underlying some of the perspectives on the trading system and multilateralism generally. There's a sense that other countries have taken advantage of us, that the system is fundamentally unfair, that other countries don't always play by the same set of rules, and that there's a need to level the playing field. This is directed first and foremost against China, but you can also see it in the discussion around NAFTA and the USMCA,
and the issues around steel and aluminum. No region is completely immune from this. The EU is probably just behind China in terms of targets of concern. Of course, populism and nationalism are neither new nor uniquely American. We've seen them in Europe, South America, and Asia. It's part of a broader reaction against globalization. The greatest example of deintegration is, in recent history, is, of course, Brexit, a remarkable pullback from what some thought was the inevitable progression toward greater multilateralism. But the news is not entirely bad. At the same time, progress towards greater integration and cooperation continues. In Asia, we've seen the conclusion of the Comprehensive and Progressive Trans-Pacific Partnership and the Regional Cooperation Economic Partnership. In Latin America, the Pacific Alliance continues to deepen and broaden. In Africa, steps have been taken towards a continental free trade area. And of course, the EU has continued to pursue bilateral trade agreements and investment agreements. So every January, the President of the United States goes before a joint session of Congress and declares, "The State of the Union is strong." At the risk of being presumptuous, let me just say, the state of the multilateral trading system is somewhat mixed. Your Majesty King Carl Gustav, Your Excellencies, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to attend the ICC Sweden Annual General Meeting 2021. First of all, I'd like to recall with you, Your Majesty personally awarded Professor Tang Hoju, the forerunner of international commercial arbitration in China, the Swedish Royal First Grade Arbitration Medal in 2003. That was a great honor, not only for Professor Tang himself, but also for the entire Chinese arbitration community, of which I am a member. Now let me share some of my views on the development of world trade and China's role in the multilateral trading system. World trade is an important driving force of global economic growth and the multilateral trade system. With the WTO at its core is the cornerstone of economic globalization and free trade. Since the establishment of WTO, the dollar value of world trade has nearly quadrupled, while the real volume of world trade has expanded by 2.7 times, which far outstrips the twofold increase in world GDP over the same period. However, unilateralism and protectionism, which run counter to the trend of economic globalization, are becoming increasingly severe, undermining multilateralism and the free trade system, and dragging down the world trade growth. Upholding multilateralism and the multilateral trading system are also fundamental to driving economic recovery. China has been and will continue to be a staunch supporter and defender of multilateralism. Now I would like to talk about the role of China in multilateralism, especially in the multilateral trading system. First, China is committed to the UN-centered international system. Over the decades, China has joined an extensive range of multilateral treaties and international conventions and made an important contribution to upholding world peace, promoting common development, strengthening human rights protection, advancing people-to-people exchanges, conducting counterterrorism cooperation, and addressing climate change. Second, China firmly supports the multilateral trading system with the WTO at its core. Since its accession to the WTO, China has participated in all aspects of WTO work. China has called upon the WTO to focus more on the concerns of developing members and vigorously supported the integration of developing members into the multilateral trading system. China supports WTO members to resolve their trade disputes within its dispute settlement mechanism. Furthermore, China supports the necessary reform of the WTO in order to enhance its authority and efficacy and to build an open world economy. Third, China will continue to expand opening up and step up coordination and cooperation with other parties within the multilateral frameworks. China will further liberalize and facilitate trade investment and promote the economic development of developing countries and regions through the Belt and Road Initiative. China is also committed to fostering regional economic integration by taking part in trade agreements such as the Regional Comprehensive Economic Partnership. Before I conclude my remarks, I want to stress that China's development brings an opportunity to the world economy other than a threat. China has been contributing over 30% to world economic growth for many years in a row.
The IMF projected China's economy to grow by 8.1% in 2021, which will help China inject more growth momentum into the rest of the world. No matter how volatile the global environment is and will be, China's door will not be closed and will only open even wider. We're very ready to work with all the parties to make greater contributions to the post-pandemic recovery. Thank you very much. Your Majesty, Excellencies, ladies and gentlemen. Recent years have seen worrying trends in global trade. This includes the escalation of geopolitical tensions and economic protectionism. Trade is increasingly weaponized for strategic purposes. The World Trade Organization is in urgent need of reform. And we now face a global recession due to COVID-19. In view of these trends, the EU has proposed a new strategy for trade policy. This takes into account the need for a strong economic recovery from COVID-19. This means maintaining well-functioning, resilient, and open global supply chains. Our exporters, in particular our SMEs, must be given every opportunity to grow their presence on global markets. This is hugely important for the future prosperity of the EU. 85% of global growth will take place outside our borders in the coming decade. But the global trade must be underpinned by up-to-date and appropriate global rules. Accordingly, we have published a detailed EU plan for the reform of the World Trade Organization. We will use this as a basis for building new coalitions for reform. With a new administration in Washington and a new WTO Director General in Geneva, we believe this is a good moment to pursue this much-needed work. As part of our strategy, we are proposing new initiatives to support the green and digital transformations of global economy. This is how the EU will express our leadership in global trade and multilateralism in the coming years. Anna, jag börjar med att vända mig till dig. Vad är det för bild av läget i världshandeln som våra talare målar upp? Ja, men först hatten av, Susanna, för det här är ett riktigt bra kondensat. Det är som en snabbspolning av hur den handelspolitiska debatten har sett ut det senaste året. Och vad ser vi då? Ja, men vi ser ju tre ganska allvarliga personer, tre allvarliga herrar. Vi hör om förhoppningar, men vi hör också en hel del oro. USA:s Froman använder ordet mixed, blandat. Läget i världshandeln är blandat, och så är det. Vi går in i 2021 med en ganska komplicerad spelplan. Och det vi hör som är mixt från de här tre personerna är ju att man pratar om handelns fördelar. Vi behöver jobb, vi behöver tillväxt, vi behöver klara oss ut ur den här krisen som pandemin har orsakat. Det kanske är Kinas jo som allra tydligast med det positiva med handeln. Men i nästa andetag har vi alla tre betonat hur oroliga de är. Oroliga för protektionism, oroliga för populism, oroliga för nationalism. Och här hör vi USA:s Froman säga att populismen uppstod ju inte med president Trump och den kommer inte försvinna nu heller. Så en ganska komplicerad bild. Men om jag lyssnar lite bakom orden också så tycker jag att vi hör någonting annat. Någonting som vi har sett som en trend de senaste åren som inte sägs rakt ut här. Och det är att handel är inte bara handel längre. Tiden när handel var handel är förbi. Utan handelspolitik har blivit en bricka i andra spel. I geopolitik, i digital kapprustning, i hållbarhet men också cybersäkerhet. Och Dombrovskis från EU nämner ju EU:s handelsagenda, den nya handelsstrategin. Och vill man vara lite raljant, och det kanske man kan, så kan man säga att handelsstrategin handlar inte speciellt mycket om handel. Till exempel nämns ordet tillväxt 15 gånger, medan ordet hållbarhet i olika former nämns 75 gånger. Och det är ju bra, för handel ska ju bidra till hållbarhet. Men då prioriteras tillväxt och jobb ner. Och så tycker jag också på det här temat att handel inte bara är handel längre. Vad är det vi ser? Vi ser de tre jättarna. USA,
Kina och EU som positionerar sig mot varandra. Vi hör här och USA vill hantera Kina, Kina vill hantera USA och EU. Och EU försöker att inte bli klämt i mitten i någon slags lågintensivt handelskrig som vi har sett de senaste åren. Och när de gör det, de här tre herrarna, så tycker jag att de framställer sig lite som offer. Lite som offer för varandras oschyssta agerande. Så en lite dyster bild, lite komplicerad bild och tre giganter i ett stort geopolitiskt spel. Det är vad jag tycker vi hör här. Johan, delar du den här analysen som Anna lägger fram om innehållet i de här tre inläggen? Och är det något särskilt som du reagerar på? Ja, verkligen. Jag tar fasta på det här med att alla verkar uppfatta sig som offer. För det finns, jag ser, alldeles osökt så associerar jag till ett familjedrama. Man har varit med om en djup kris. Alla har det jobbigt. Alla är ledsna över vad som har hänt. Men samtidigt så full av besvikelser och frustration och vill att de andra ska be om ursäkt först för att man ska förbinda sig till att göra någonting. Och kanske man är lite osäker på vad man egentligen vill framöver. Det tycker jag finns mycket här. Det är avvaktande. Mm. Och jag instämmer. Onekligen så framställs allihopa lite som förlorarna i det här relationsdramat. Och Michael Froman, han nämner ju också uttryckligen the need to level the playing field. Anna, det här är ett ganska vanligt begrepp i handelspolitiken. Men vad innebär det egentligen? Ja, men det är en bra fråga. Level playing field var det inte många som använde som begrepp för bara några år sedan. Eller jämn spelplan som vi ska säga på svenska. Men det har varit ett av de här stora buzzworden under 2020. Det är omöjligt att vara med i någon handelspolitisk diskussion utan att level playing field dyker upp. Och vad betyder det då? Jo, för oss som är handelspolitiska nördar har jobbat med de här frågorna länge så betyder det antidiskriminering. Att företag inte ska diskrimineras beroende på var de kommer ifrån. Men vi har sett under senare tid att det har börjat betyda väldigt mycket mer än så. Det har blivit ett politiskt instrument för att hantera just orättvisor. Något land kan ha för lågt låneläge, för låga miljökrav, kanske för fördelaktiga skatter eller subventioner. Och då används level playing field som ett sätt att rätta till orättvisorna. Och en spaning är att vi kommer fortsätta höra ordet level playing field även under 2021 och 2022 också. Det här är ju en spelplan som också har komplicerats ytterligare av pandemin. Eftersom det här, historien är ganska tydlig på den punkten att när man drabbas av pandemier så man blir orolig för omvärlden. Man blir orolig över vad har man förlagt sin produktion, var finns värdekedjorna och ställer dem upp när det verkligen krisar. Med medicinsk utrustning, med vaccin eller liknande. Och det är ju, i varje huvudstad talar man allt mer om vi ska dra hem vissa centrala delar av värdekedjorna, vilket ju egentligen strategiskt är vansinne. Därför att de flesta kriser, de drabbar ju lokalt, oavsett om det handlar om väder och vind eller epidemier. Och om man då koncentrerar värdekedjorna, då går det illa här, då faller allt samman. Men tyvärr, den politiska logiken är en annan än den ekonomiska. Även i chatten så diskuteras pandemins effekter på internationell handel. Och jag tänkte höra efter med dig, Henrik, ifall det är några särskilda kommentarer som du vill uppmärksamma. Ja, men det är en hel del aktivitet här i chatten och det är två reflektioner som jag tänkte att vi ska titta lite närmare på som har kommit in till mig här. Och båda de här är väldigt lösningsorienterade. Och den första var inne på lite samma sak som jag själv i inledningen, nämligen att digitalisera handelsdokument. Och då har vi fått in förslaget att ratificera UNCITRAL:s modellag för elektroniskt överförd information. Och det här skulle då utgöra ett juridiskt ramverk för användningen av digitala dokument både nationellt och internationellt. Den andra reflektionen är behovet av att hålla igång trade finance-flöden. Och det här är ju någonting som kommer vara nödvändigt för den ekonomiska återhämtningen efter krisen. Och det här är ju också en väldigt viktig ICC-prioritering. Och jag vet att Marcus Wallenberg återkommer lite senare i dagens sändning och kommer prata mer om just det här. Tack Henrik. Fortsätt gärna att dela med er av era tankar och idéer och kommentarer i chatten. Och snart kommer vi också starta några omröstningar. Så håll ett öga på fliken till höger i chattfönstret. Nu ska jag återigen lämna över ordet till våra årsmötestalare. Och den här gången så har vi bett dem svara på varsin mer specifik fråga om handelspolitiken.
Open strategic autonomy is a distinct European approach to global trade in the 2020s world. First and foremost, it is a reaffirmation of our commitment to open, fair and rules-based trade. We are convinced that this is more important than ever. It is essential for our economic recovery. And the pandemic has highlighted the importance of well-functioning global supply chains. Our commitment to openness also means continuing to strengthen our global network of trade deals. We are particularly keen to reset relations with the United States. We will maintain a multifaceted approach to our dealings with China, and we will deepen cooperation with our neighborhood region and Africa. Next concept, strategic. We are convinced that our trade policy needs to make a bigger contribution to wider EU priorities. In particular, we believe trade must support so-called twin transitions, namely the green and digital transformations of our economies. This will require strategic thinking, both in terms of our policy proposals and our global relationship. Finally, the concept of autonomous. This shows that Europe is preparing to be more assertive in a trade context. We will strengthen the tools at our disposal for trade defense, but equally for enforcement. We must be able to defend ourselves against unfair trade and those who wish to take advantage of our openness. On the enforcement side, we want to ensure that we extract maximum value from the deals we sign around the world and that our partners live up to their obligations. The EU will remain the global champion of open, rules-based trade. We are opposed to protectionism. As to the question how China can balance their trust among trade partners and make it easier for Chinese companies to do business globally. In my view today, Chinese companies have deeply joined in the global competition. The concept of fair competition advocated by the multilateral trading system has been deeply rooted in China. Quite many companies with global vision, innovative motion, competing ideas, and spirit of the rule of law have emerged in China. They work together with companies from other countries to contribute to their wisdom and strength to the development of the global economy. Nothing can be accomplished without norms or standards. Without business rules, it will not be possible to form today's global market. When doing business, it's understandable for companies to follow normal and even strict approval rules. We all know that the EU's environmental protection standards have been taking the lead in the world. With the aim to export to the European Union, many Chinese manufacturing companies are actively exploring new technologies, striving to achieve green and low-emission production while ensuring product quality. They would like to win the orders through their own strength. This is in line with the flaws with the laws of market competition. However, if there are interventions in the normal trading procedures under the name of security considerations and political reasons, this will not do any good to the local companies, but only disrupt market principles and fair competition and cause a serious threat to the security of the industrial supply chain. The China Chamber of International Commerce has always supported Chinese companies to carry out legal and compliant business activities overseas. We cooperate with many counterpart institutions every year, introduce the latest commercial rules and practices issued by ICC, and carry out a large number of training programs with the aim to help Chinese companies better adapt to and abide by international business rules and obtain more cooperation opportunities. Thank you. A question for many of us is how American trade policy will change under the Biden administration. Well, it's early days. People are still finding their seats. But in my view, the prediction is somewhat mixed as well. On one hand, President Biden and his team are likely to be much more open, indeed proactive, about collaborating with allies and partners. As the president noted in his virtual summit with the other G7 leaders, America is back. Back in the Paris Agreement, back at the table with Iran, back to the Transatlantic Alliance.
And I'd expect the Biden administration to be less volatile, more consistent, more clear in its communication with its allies and partners. All of that is good news, but I think it would be a mistake to assume that all will be sweetness and light on the trade front. In fact, I wouldn't expect the underlying substantive trade agenda to differ significantly from that of the Trump administration. The Biden administration has called for a worker-centric trade policy. That means there'll be an emphasis on supporting job creation and higher wages in the U.S., especially in the manufacturing sector. You've seen that already in the focus on Buy America. It'll play a major role in the relationship with China, where there's a broad-based bipartisan consensus about the need to be tough. But it will also be an issue for the transatlantic relationship and for the multilateral trading system. Let me focus on one area of particular importance. The Biden administration is likely to start with the presumption that collaboration is to be valued in and of itself. Take China. There's a widespread belief that to the degree that anyone can influence China's economic policies, our capacity to do so is likely to be greater if the US, EU, UK, Canada, and Japan, as well as major emerging economies, coordinate in their approach, rather than opening themselves up to being divided and conquered. We might not all agree on the specific tactics to be employed, but there is more agreement than ever on the nature of the challenge of integrating an economy as large and as important as China's into the multilateral rules-based trading system when that economy follows a very different set of rules. That's just one example, but there is an underlying point. This is a window of opportunity right now to strengthen transatlantic collaboration. It should not be taken for granted. I would humbly suggest that whatever the underlying motivation is for strategic autonomy, one should not inadvertently feed a perception that the transatlantic relationship is not worth investing in. Rather, these next 4 years are a good opportunity to demonstrate just what a good partner the EU and the US can be, how strong the transatlantic relationship is, and how much we can be done if we work together. Redan i sitt öppningsanförande så pekade Froman ut EU som den stora källan till oro näst efter Kina. Nu nämner han också uttryckligen öppen strategisk autonomi. Anna, det här är ju ett begrepp som har orsakat viss oro även i näringslivet. Vad innebär det och hur oroliga tycker du att vi bör vara? Jo, men vi pratade ju om level playing field precis nyss och det är ju ett av de här stora modeorden under 2020. Det finns ju ett ord som har hörts ännu mer och det är just öppen strategisk autonomi. I grund och botten är det ett väldigt problematiskt koncept. Det är ju så att när vi pratar handel, nu pratar vi inte försvar där autonomi kan ha en viss, ett visst värde och där suveränitet och teknologisk suveränitet är viktigt. Nu pratar vi handel. Vi måste komma ihåg att internationell handel är ett kretslopp. Det är ett flöde, ständigt flöde, inflöde, utflöde av varor, tjänster, personer, idéer, innovationer, kapital som ska flyta in och flyta ut i globala värdekedjor. Det är så handel funkar. Om vi då pratar strikt handel här, ja men då finns det ju absolut ingen anledning. Det har inget högre syfte att vara autonom. Autonom mot vad? Vi kan inte, vi bör inte sluta oss, vi behöver inte stänga oss, vi behöver inte vara självförsörjande. Johan var inne på det lite tidigare. Men sen tycker jag det finns en sak till som är problematisk med strategisk autonomi och det är att det är ett begrepp som splittrar. Det splittrar ju inom EU. Vi har sett hur mellan medlemsländerna man är inte överens ens vad det här begreppet innebär och varför det finns till. Och då la man till lite så här generat från kommissionens håll öppen strategisk autonomi. Men jag menar, hur kan en autonomi vara öppen? Det är, antingen är man autonom eller också är man inte. Det är lite binärt. Så att det splittrar inom EU. Men ännu mer, det du refererar till här Susanna är det vi hör från USAs Froman, att det är även problematiskt för vår omvärld. Nu när USA räcker ut en hand mot EU, som de ju faktiskt har gjort bland annat i Bidens stora tal här om veckan, vill då EU vara autonoma gentemot USA? Vad betyder det? Ska vi producera alla tjänster, alla varor, alla produkter själva? Ska vi ha europeiska värdekedjor, europeiska champions, europeiska data? Det är helt fel väg att gå handelspolitiskt. Kanske inte försvarsmässigt, men handelspolitiskt. Så i mina ögon så är det här med öppen strategisk autonomi, det är både praktiskt, faktiskt och ideologiskt feltänkt.
Johan, jag tänker rakt på sak där, Anna. Det tycker vi om. Johan, Froman nämner ju också Buy American. Vad är det för någonting? Ja, men det var ju öppen strategisk autonomi innan det fanns öppen strategisk autonomi. Det är bara att amerikanerna är bättre på att branda vad de gör, kan man väl säga, än vad EU är. Det är en amerikansk lag från 1933. Det var faktiskt den sista lagen som president Hoover undertecknade. Så han fick kicken för att han misskötte depressionen i USA genom en massa protektionistiska åtgärder bland annat. Och det är en upphandlingslag att federala myndigheter, men även delstatsmyndigheter och lokalt som använder federala pengar, de måste prioritera nationella företag, även om det är dyrare. Vilket betyder att egentligen är ett sätt för att garantera att amerikanska skattebetalare får mindre broar och sjukvårdsutrustning för sina pengar som de satsar. Kostar ungefär 100 miljarder dollar för USA att ha såna här Buy American-lagar. Och det som är riktigt problematiskt just nu, det är att det första Biden har gjort på det handelspolitiska området som verkligen har haft effekter, det är att han vill skärpa den här Buy American-lagen. För den är full av massor av undantag och konstigt finstilta grejer. Och hans enda direktiv är allt det här måste skärpas. Och det kommer ju skada den här relationen med omvärlden mer. Ja, för det är lite det jag tänker på. Jag har lite svårt att smälta, för att trots öppen strategisk autonomi och Buy American så betonar ju både Froman och Dombrovskis att nu så finns det en möjlighet till ökat transatlantiskt samarbete. Hur troligt är det egentligen när man ser till den politiken som förs? Alltså, man ska ju hoppas och man ska kämpa för det, men vi ska inte ha allt för höga förhoppningar, tror jag. Därför att det här med att vissa ansikten byts ut, det kan vara bra. Men om man tänker på amerikanska presidenter, så man kan väl säga att pyromanen har avförts från scenen på något vis. Den här presidenten som verkligen satt en glädje i att sabotera internationella relationer med EU, han är borta. Men det står fortfarande och brinner och brandkåren är inte på plats. Och det som vi har hört från Biden så här långt är inte så hoppfullt egentligen. Så motsättningarna finns kvar. De tog inte slut med presidentbytet. Och det är mängder av motsättningar, hur vi ska hantera techbolagen, hur vi ska hantera Nord Stream och ryska investeringar, om EU nu vill gå in på olika typer av koldioxidskatter vid gränserna och liknande, kommer det skapa otroligt mycket slitningar. Å andra sidan så betyder det också att det finns vissa saker som man måste komma överens om och som det kanske finns en bas om. Olika skatteregler som kanske ska standardiseras, standarder för databehandling och liknande. Men jag tror att det är mer de här små, eller det är inte små områden, det är stora områden, men vi ska inte tro att de här glamorösa idéerna om transatlantiska handelsavtal kommer att ske inom närtid, utan det blir mer så här specifika delar på olika platser. Och ja, finns det någonting möjligen som kan förena två tidvis vänner, tidvis rivaler, så finns det ju en sak som alltid brukar funka, och det är en gemensam fiende, eller i alla fall en gemensam rival. Frågan om hur man hanterar Kina, det är ju någonting som det brukar betraktas i Washington som det är den sista partiöverskridande frågan, det alla är överens om. Och möjligen så finns det en gemenskap där också mellan EU och USA. Det här för ju också in oss på att kika lite närmare på Kinas agerande. Och vi har ju sett, inte minst i Sverige, att statlig kontroll av kinesiska bolag orsakat viss säkerhetspolitisk debatt, men också aktualiserat frågan om investeringsgranskningar. Anna, när man ser till handelspolitiken som förs mellan EU och Kina, hur ser relationen ut idag? Ja, men den är ju också, vi får använda Frommans ord här igen, den är mixed. Man skulle lite förenklat kunna säga att EU står på två ben. Vi har det kritiska benet som vi har haft här sedan länge. Man tycker från EUs håll med viss berättigande att Kina inte uppfyller sina åtaganden i WTO. Vi har en fråga som jag hoppas vi ska komma in på också. Att inom WTO så är det fritt för varje land att definiera sig själva som utvecklingsland, vilket Kina gör, och det skapar ju också irritation. På det kritiska planet har vi också kinesiska investeringar där EU har satt ihop ett helt nytt program för det man kallar FDI screening, alltså man screenar direktinvesteringar. Man är kritisk till att statligt subventionerade kinesiska företag kommer in på inre marknaden och utsätter EUs företag för oschysst konkurrens. Vi har också frågan givetvis om det digitala, cybersäkerhet, 5G. Så det finns ett komplicerat paket där EU har en ganska stor skepsis mot Kina. Men det ena benet.
Sen finns det andra benet. Och där har vi ju till exempel att Kina är ju en fantastiskt intressant marknad. Det går ju inte att bortse från det. Det är intressant att importera från Kina. Det är intressant att exportera till Kina. Och det är givetvis intressant också att investera i Kina. Vi har ju svenska företag, många europeiska företag som har varit i Kina i generationer. Och det kommer inte ändras. Sen den stora skrällen kom ju precis innan nyår när vi fick ett utkast på ett investeringsavtal mellan EU och Kina. Och det skulle ju då tillhöra de mer positiva sakerna. Det är ett avtal man har förhandlat under 7 års tid som ser ut att få lite problem att gå igenom Europaparlamentet. Men i grund och botten så är investeringsavtalet en möjlighet att förenkla för europeiska företag att investera i Kina och kinesiska företag att investera i Sverige och EU. Så en väldigt blandad kompott. Och nu i dagarna så har vi dessutom sanktioner spelas ut. Så att det är nästan by the day, by the week som man får ta tempen på förhållandet mellan EU och Kina i nuläget. Johan, Anna är inne på det här investeringsavtalet mellan EU och Kina som inte har gått igenom än men som nu ska behandlas av parlamentet. Hur tror du att det här investeringsavtalet skulle påverka möjligheten till ökat samarbete mellan EU och USA? Ja, vi vet ju som sagt var inte om det går igenom eller hur mycket bett det egentligen kommer att ha. Men det enda vi vet är att det komplicerar den transatlantiska länken. Därför att den tillträdande Biden-administrationen, de skickade ju väldigt tydliga signaler till Europa när det här närmade sig ett undertecknande att snälla, gör inte det här. Vi måste komma överens om en gemensam strategi för att hantera Kina. Vilket EU ignorerade och körde vidare på. Och det är klart, det har ju skapat lite grus i det här maskineriet över Atlanten redan nu. Tack. Ja, det är en del oroande tendenser vi ser från olika håll i världen. Och jag vet att ni i chatten också diskuterar handelspolitiska utmaningar. Och jag tror att vi precis har avslutat en omröstning på temat. Ja, men det stämmer ju Susanna. Vi ställde frågan i chatten, vilken handelspolitisk utveckling ser du som den mest oroande? Och jag måste säga att det har varit väldigt jämnt. Vi ser här att fragmenterade regleringar på viktiga områden, till exempel nationella due diligence-krav, men också som någon nämnde i chatten att EU tittar på en gränsjusteringsmekanism för koldioxidutsläpp, är någonting som påverkar företagsmöjligheter att verka globalt och medför ökade administrativa kostnader när man behöver anpassa sig till olika nationella lagstiftningar. På en tidigare andra plats, nu på en första plats, det fortgår här hela tiden. När handelspolitiken blir ett strategiskt instrument som i fallet med öppen strategisk autonomi. Det är också någonting som våra deltagare ser som väldigt oroväckande och som gör att handel, som Anna var inne på, inte bara är handel längre. Tack Henrik. Vi har nu diskuterat EU, Kina och USA, men det är hög tid för oss att titta närmare på en annan central aktör i världshandeln, nämligen världshandelsorganisationen WTO. Jag lämnar återigen över ordet till våra årsmötestalare. First, the top priority of the WTO is to resume the effective function of the dispute settlement mechanism. The mechanism is a pillar of the WTO and has played a crucial role in providing security and predictability to the multilateral trading system. At present, the appointment process of the appellate body members should be initiated as soon as possible. Second, the WTO should keep pace with the times and reach more agreements on e-commerce and investment facilitation. The pandemic has highlighted the role of digital technology as the engine of current economic development. However, issues such as digital gap, data security, and network security have become prominent and hindered the healthy development of e-commerce. These all require the WTO to formulate multilateral-oriented rules on trade-related e-commerce and promote the multilateral trading system to keep pace with the new issues. Investment facilitation should also be included in the negotiation mechanism as soon as possible to form relevant consensus.
Third, the WTO should pay more attention to small and medium enterprises to enable them to better participate in international trade by increasing information access, facilitating corporate financing, and reducing trade costs. As to the question of self-designation, I think the WTO provides all members with opportunities for multilateral cooperation and participation through the negotiations. One of the main reasons WTO attracts developing countries to join is that they can enjoy special and differential treatment. With such treatment, developing countries are also more deeply integrated into the global economic development process. As far as I know, the problem with the special and differential treatment rule is that the relevant clauses are mainly based on the best effort obligation, and yet the implementation is not satisfactory and does not allow enterprises in developing countries to really benefit from it. Therefore, on the premises of safeguarding the rights of developing members to enjoy special and differential treatment, the WTO should improve the accuracy and effectiveness of relevant provisions towards the direction that is beneficial to enterprises in developing countries. Of course, I'm not saying that developing countries should exhaust special and differential treatment. We encourage countries to make positive international contributions within their capabilities. In fact, some developing countries have made positive contributions as much as possible in the negotiations. Some developing countries, including China, made the biggest promise in the trade facilitation agreement, indicating that self-designation has not hindered the WTO negotiation process. Thank you. We have published a detailed EU agenda for the reform of the WTO. We believe the organization needs to be recast as a forum for tackling the most pressing problems of today's world, such as tackling the effects of COVID-19 pandemic, supporting environmental and social sustainability, updating rules for digital trade, and addressing unfair trading practices. With our detailed reform plan and our strong network of global relationships, we are in a good position to build new coalitions for this vital work. We are notably proposing a trade and climate initiative, and we will continue to pursue e-commerce negotiations. We are keen to work with our partners to find multilateral solutions to all relevant global challenges. But while we wait for progress at multilateral level, we'll in parallel develop our own proposals for some key strategic policies. In certain cases, we must have the right tools at our disposal. The issue of data flows and carbon border adjustment mechanism are examples of this. We're also developing autonomous measures to protect our security through FDI screening and export control, to protect against unfair competition through the use of trade defense, and to defend and promote human rights and core labor standards. So we will work multilaterally whenever we can, but we will act autonomously whenever we must. One of the key areas of potential collaboration is the WTO. The WTO, with 164 members, each with a veto, has proven a difficult forum to reach consensus around fully multilateral agreements. Hence the importance of bilateral, plurilateral, and regional agreements. And as important as multilateralism is as an ideal, we shouldn't allow the perfect to be the enemy of the good. Indeed, in the absence of global consensus, we should encourage coalitions of the ambitious to come together and to raise the bar, to liberalize markets, and to forge stronger standards to which other countries can be invited to adhere. Maintaining that momentum by, for example, forging a data and technology forum among like-minded governments to coordinate approaches and avoid the creation of an archipelago of regulations would be a major contributor to global architecture. As for the WTO itself, I'm optimistic that the new Director General, Dr. Ngozi, can build the necessary consensus and capitals around the major outstanding issues of reform. If the WTO is to succeed as a forum for negotiating major multilateral agreements, we'll need to resolve a number of tricky issues,
including the definition of a developing country and disciplines on state-owned enterprises and subsidies. In the meantime, I'm hopeful that the WTO member states can take early action to resolve the issues around the reform of the dispute settlement body. These are not new issues, but there is more agreement now about the need to reform the WTO, especially the dispute settlement body, than ever before. And I'd urge all parties to take the U.S. concerns seriously if they value a continued role for multilateral institutions. In sum, America is back, but its national interests have not changed. One final word. Organizations like the ICC, which my friend and executive chairman Ajay Banga currently chairs, and its regional and country affiliates like this one, have a critical role to play in building support for a collaborative and constructive agenda. Without the active engagement and support of the business community, it's difficult to see how governments, faced with an array of countervailing pressures, will have the political will to address issues like WTO reform, coordination of data and technology regulation, and the health and welfare of the multilateral trading system more generally. Thank you for having me. It's been an honor. Best wishes for a successful meeting and for a healthy and safe year ahead. Ja, här har vi ju faktiskt återigen samtliga talare betona vikten av multilateralism. Samtidigt som vi precis diskuterat att det är en mer protektionistisk handelspolitik vi ser. Anna och Johan, vad är det som händer mellan att alla så gärna vill ha det här multilaterala samarbetet till att vi faktiskt ser den här protektionistiska politiken? Jag tycker inte att det är konstigt egentligen, utan jag skulle vända på det och säga att den unilaterala lockelsen finns alltid där. Därför att vi vet att det finns intressen, det finns väljarkoalitioner som inte vill ha konkurrens, därför att det är jobbigt. Och det är ju bara det att det leder oss ner i fördärvet om vi går den vägen. Det vet vi om. Och därför surrar vi oss vid masten genom multilaterala samarbeten som på något vis är vårt our better self. Men det är inte konstigt att vi ibland misslyckas och vill lösgöra oss från masten och lyssna till sirenernas sång. För mig, det är som, jag menar, diet. Vad är det som händer från att vi säger att vi vill gå på diet och motionera till att vi ändå sitter där med handen i chipspåsen? Ja, men det är ju att den lockelsen har alltid funnits där, och särskilt då om man inte ser något omedelbart resultat i övrigt, då är det lätt, man kan ju ta bara ett chips i alla fall. Det är väl ingen skada, och sen så är man tillbaka nere i fördärvet. Problemet är väl att motionen eller de multilaterala systemen måste ju då också leverera så att det finns någonting att eftersträva. Ja, men så är det. Man undviker lockelsen. Så är det. Jag gillar ju din bild av att dieten, det måste vara WTO då, och chipspåsen är de bilaterala frihandelsavtalen, antar jag. Strategiska autonomi. Ja, det är strategiska autonomin. Nej, men jag håller helt och hållet med, Johan. Det är klart så. WTO är ju den stora garanten mot protektionism, men det är inte den vägen vi oftast har valt, utan det har varit plan B. Och WTO har kört fast. Vi måste ju vara ärliga och säga att oavsett vilket verb vi använder, kört fast, stagnerat, trampat vatten, så har WTO inte funkat som det skulle de senaste åren. Vi har ju då dels det som Froman hänvisar till, att alla måste vara överens om allting. Det kallas single undertaking inom WTO. Alla 164 länderna måste vara överens om precis alla delar innan vi har ett avtal. Och det är ju nästan omöjligt. Det innebär ju då också att de regler som gäller för världshandeln idag, men de är inte uppdaterade. Vi har regelverk som är 10-20 år gamla. Och i vissa av dem finns än vi ens hade mobiltelefoner och iPhone som vi använde, eller andra märken för den delen. Sen har vi ju det här bekymret som vi har varit lite inne på tidigare, med att man får definiera sig som utvecklingsland om man vill själv. Vi har haft tvistlösningsmekanismen, för WTO ska ju också lösa tvister, men där har inte funnits domare i det så kallade överprövningsorganet. Och det har ju USA blockerat, men långt innan Trumps tid, även Obama. Mm. Och så har vi ju då inte haft någon chef det senaste året. Så att inte nog med att det kanske finns andra lockelser som är mer direkta och tillfredsställa oss snabbare. Men vi har dessutom haft ett WTO som handen på hjärtat inte fullt ut har levererat. Anna uppmärksammar ett system med utvecklingslandsstatus som många hävdar måste reformeras. Special and differential treatment brukar det kallas, eller heter det på engelska. Vad innebär det här systemet? Och varför tycker många att det är en så stor källa till problematik?
Ja, det här är ju någonting vi har dragits med sedan gamla GATT-systemet egentligen. Det var ju ett sätt att få riktigt fattiga länder med på båten. Att de skulle kunna delta i samarbetet trots att de var otroligt sårbara, inte hade någon som helst industriell kapacitet, så skulle de kunna vara med, dra nytta av samarbetet men ändå inte behöva leva upp till alla de åtaganden som fanns där. Och sen har det då ärvts ner till världshandelsorganisationsstrukturen. Och problemet med det är ju, precis som Anna säger, att man definierar själv om man är ett utvecklingsland eller ej. Vilket gör att under många år så har vi haft länder som Israel, Sydkorea har betraktats som ett utvecklingsland. Och nu är ju det stora problemet att Kina insisterar på att de är ett utvecklingsland. Vilket innebär att de får dra nytta av väldigt mycket av samarbetet men behöver inte riktigt leva upp till de här åtagandena. Och jag menar, hade man byggt en världshandelsorganisation idag så hade man uppenbart sett att någonting som var till för länder som Haiti eller Afghanistan är fullkomligt orimligt att ge till världens näst största ekonomi och största exportör som Kina. Och det skapar väldigt mycket osäkerhet. För då, varför ska man då som rika länder vara med och bidra i ett samarbete där man känner att ett land som Kina kanske inte gör det på samma sätt? Det här är ju lite grunden i den frågan som jag ställer till Jo, nämligen vad är det som krävs för att Kina inte längre ska vilja betrakta sig som utvecklingsland? Vad tror du krävs, Johan? Han undvek den frågan väldigt diplomatiskt och skapar istället någonting som jag tror inte är så konstruktivt. Försöker spela på någon slags nord-syd-konflikt. När det är ju själva verket, vilket skapar ytterligare låsningar, när det är själva verket för många verkliga utvecklingsländer så är ju Kina den svåra ekonomiska rivalen på det sättet. Men det handlar om att ge och ta, och det är klart att det behövs någonting som de får utbyte för att överge detta. För det är en väldigt tacksam position att vara i. Reform av WTO skulle ju också innebära att vi behöver uppdatera WTOs regelverk. Och det här vet jag är någonting som vi precis avslutat en omrustning om. Henrik, vilka behov ser våra medlemmar? Ja, men det stämmer. Vi ställde en fråga i chatten om vilket område som är mest i behov av globala regler. Och jag får väl säga att resultatet är väl egentligen föga förvånande. Det är hållbara varor och tjänster som deltagarna ser som det viktigaste området. Och det här visar ju också någonting på vikten och centraliteten i hela hållbarhetsagendan. Också att näringslivet kan och vill kunna bidra ännu mer. Och här ser vi ju att ett multilateralt avtal på det här området som tar bort tullar och straffavgifter på handeln med hållbara varor och tjänster, det är någonting som också skulle kunna ge handeln ännu mer möjlighet att bidra till hållbar utveckling i egenskap av just handel. Anna, jag vänder mig till dig. Jag vet ju att det här är en av dina hjärtefrågor. Vad tror du krävs för att lyfta WTO ur krisen? Och vad tycker du att den nya generaldirektören Ngozi bör prioritera? För det första så ska vi vara glada att vi har en ny generaldirektör. Hon är ju dessutom väldigt erfaren både från ekonomi och politik och internationella institutioner. Så det är rätt kvinna på rätt plats. Jag skulle vilja säga att det finns ett momentum nu. Jag tror inte vi ska underskatta det. Vi har fått en ny generaldirektör, men vi har också ett USA som är mer konstruktiva, mer på båten när det gäller att reformera WTO. Och dessutom så har ju pandemin gjort det ganska uppenbart att globala problem kräver globala lösningar. Men jag skulle säga att det är framförallt, i mina ögon är det framförallt tre saker som behövs och som Ngozi skulle kunna fokusera på för att kicka igång den här livsnödvändiga organisationen i WTO. Det första är ju det som Johan var inne på. Vi måste lösa den här utvecklingsstatusfrågan. Det finns olika förslag på hur man kan göra det. Det vill säga till exempel att ett land inte behöver vara fullständigt utvecklingsland, utan att man kan vara det inom vissa områden där man inte är så utvecklade, kanske inte på andra. Vi måste lösa den knuten och den är ganska urgent. Det andra är någonting som jag tyckte var lite bekymmersamt, för vi var inne på det tidigare. Froman sa det också, alla 164 länder måste vara överens om allting för att vi ska ha ett avtal. Men det finns en annan lösning och det är de här så kallade plurilaterala förhandlingarna. Till exempel e-handelsförhandlingarna, där du har en liten koalition, coalition of the willing, som kan gå i förväg och förhandla vidare och sen så kan ytterligare ansluta. Det här har skapat en hel del gnissel.
För vissa länder inom WTO tycker att det här inte är rätt väg att gå. Varför ska inte vi få vara med från början? Varför ska de förhandla vidare? Jag tror vi måste helt ändra inställning till de här plurilaterala förhandlingarna och se det som något positivt. Det är en testbädd. En testbädd för förhandlingar där vi kan se till så att man prövar förhandlingar och är öppna för att andra ska ansluta. Men sen är det den tredje elementet som jag tror är absolut avgörande. Om vi gör tankeexperiment. Tänk er att vi har en organisation som sätter alla internationella handelsregler för 164 länder. Det ska vara regler som reflekterar hur handeln funkar idag men som också kan vara teknikneutrala för framtiden. En sån organisation som sätter företagens regler som företagen ska använda när de handlar i världen, de måste ju uppenbarligen lyssna också på näringslivet och ha en god dialog med företagen. Men det gör man inte. WTO har haft helt otillräcklig dialog med näringslivet. Till skillnad från EU-kommissionen, till skillnad från OECD, så har man inte haft den här nära, täta dialogen med näringslivet. Och det tror jag blir avgörande. Vi måste komma ihåg att det är inte länder som handlar, det är företag som handlar. Det är företag som vet vilka problem det finns, hur handelsflödena ser ut, vad man behöver för digital handel, var handelshindren uppstår, vad det är som behöver digitaliseras, vad hållbarhetsfrågorna kan vara, vad handel måste bidra till hållbarhetsfrågorna. Så det är väl de tre jag skulle säga. Lös utvecklingslandstatus. Se plurilaterala som något positivt och inget hot. Och börja för 17 prata med näringslivet. Det är företagen som behöver bidra, inte bestämma allt, men bidra till förståelsen vilka handelsregler vi behöver för framtiden. Tack Anna. Ja, det låter onekligen som att WTO har en del jobb framför sig. Men precis som Anna och Michael Froman är inne på så har vi också som näringslivsorganisationer och som företag god möjlighet att bistå dem i det här arbetet genom att kommunicera om de utmaningarna och problemen som vi stöter på i våra verksamheter. Vår utrikeshandelsminister har också inför dagens möte fått ta del av de intervjuerna som ni precis har tittat på. Och vi bad ministern att inkomma med några reflektioner från ett svenskt perspektiv. Ers majestät, medlemmar i ICC Sverige och inbjudna gäster. Vi befinner oss mitt i en kris där världen kraftsamlar för att producera vaccin, bekämpa en pandemi och rädda människoliv. Vi befinner oss samtidigt i ett läge där det förbereds för en återhämtning som i stor utsträckning kommer att främja mer hållbara och gröna samhällen. Och mitt i allt detta står handelspolitiken och spelar en avgörande roll. Det senaste året har visat på vikten av global samverkan och hur tätt sammanvävd vår forskning, våra ekonomier och de globala värdekedjorna är. Sverige har en lång och stolt tradition av att stå upp för en frihandel. Och det senaste året har vi varit en stark röst för att den fria handeln måste upprätthållas, även i tider av kris. Men vi möter på en del motstånd, både inom EU och ute i världen. De senaste åren har vi sett problem med ökad protektionism och en handelspolitik som i allt högre grad styrs av nationella särintressen och geopolitiska drivkrafter. Handelskonflikten mellan USA och Kina har varit i centrum och hela idén om fri och regelbaserad världshandel med WTO i centrum har utmanats. Men nu ser vi ett antal faktorer som samspelar och skapar möjligheter till en ny start i handelspolitiken. Det finns ett fönster för EU och Sverige att öka takten och börja driva en mer offensiv handelspolitik. För det första så kommer vi med Joe Biden som president i USA åter att kunna föra en verklig dialog på handelsområdet med USA. Självfallet ska vi ha realistiska förväntningar och inte räkna med snabba eller omvälvande förändringar av USAs handelspolitik. Men betydelsen av att vi har en ny och konstruktiv part att agera med kan inte underskattas. För det andra så gör EU nu en översyn av hela handelspolitiken och här har Sverige bidragit aktivt med svenska prioriteringar inom områden som hållbarhet, digitalisering, en reformering av WTO. Och också vill vi lyfta begreppet strategisk resiliens som en motvikt till begreppet strategisk autonomi. Handeln är helt central för EUs sysselsättning, tillväxt, EUs välstånd. Och i den återhämtningen efter pandemin finns stora möjligheter att bygga mer hållbara samhällen. EUs handelspolitik ska inte användas för att konservera omoderna produktionsmetoder och gårdagens tekniker som saknar ett modernt hållbarhetstänk.
Nej, med en grön handelspolitik så bidrar vi till klimatomställningen samtidigt som vi långsiktigt stärker EU:s konkurrenskraft. Det är handelspolitikens uppgift. Och därför är det så glädjande att se hur kommissionen lyssnat på Sverige och på våra likasinnade länder och tagit en hel del initiativ i rätt riktning på det här området. Samtidigt så pågår en process med att återstarta och förstärka EU:s inre marknad. Vi har ju på nära håll sett hur ömsesidigt beroende Europas länder är av varandra. Jag vill också i det här sammanhanget nämna principöverenskommelsen om ett investeringsavtal mellan EU och Kina. Avtalet kommer att medföra ett förbättrat marknadstillträde och mer likvärdiga regler för svenska och europeiska företag. Det visar att det går att komma framåt i förhandlingar med Kina så att vi steg för steg kan skapa en bättre fungerande handelsrelation. Och vad som också är viktigt är att det här avtalet kommer att främja EU:s kärnvärden och målsättningar vad gäller hållbar utveckling genom att Kina för första gången i ett bilateralt avtal med EU går med på så tydliga åtaganden vad gäller miljö, klimat och inte minst viktigt arbetstagares rättigheter. I spåren av den ekonomiska återhämtningen efter covid så kommer det att finnas stora affärsmöjligheter inom svenska styrkeområden såsom fossilfritt stål, förnybar energi, life science, hållbar industri, smarta städer. Det finns bra möjligheter att flytta fram positionerna för näringslivet och för oss och vi som jobbar med främjande arbete. Jag missar aldrig ett tillfälle att tala om att exporten understöder 1,5 miljoner jobb i hela Sverige. Att vi lyckas i den globala konkurrensen med export av våra varor och tjänster gör Sverige till ett framgångsrikt land. Och det är glädjande att vi redan nu kan se en ljusare handelsutveckling, flertalet indikatorer som kommer in och pekar på att vi är på väg mot en återhämtning. Exportchefsindex har den högsta noteringen sedan andra kvartalet 2018. Och vart tredje exportföretag säger nu att man räknar med att öka antalet anställda i Sverige det närmaste halvåret. Men vi måste också lyckas i den globala konkurrensen om högkvalitativa investeringar. De utlandsägda bolagen och investeringarna i hela Sverige, de skapar faktiskt 700 000 jobb i Sverige idag. Det motsvarar 22% av arbetskraften. Det är dubbelt så stor andel än till exempel i Tyskland. Hälften av den svenska exporten och nästan hälften av de privata investeringarna inom forskning och utveckling kommer från utlandsägda bolag som har valt att investera i Sverige. I budgeten har därför regeringen avsatt extra medel för 2021 för satsning på att främja investeringar i Sverige. Och vår målsättning är att 2021 och 2022, det här ska bli investeringsfrämjandes år. Sverige ska vara världens bästa land att investera i. Vi har en stark och framgångsrik industritradition. Vi har fossilfri energi, låga elpriser och tillgång till råmaterial. Stabilitet på arbetsmarknaden och arbetstagare med hög kompetensnivå. Världsledande forskning och hög innovationstakt. Vi har alla förutsättningar. Men om vi ska lyckas i den konkurrensen så är min målsättning att vi också behöver bli tydligare, snabbare, effektivare i vårt investeringsfrämjande. Vi ska vara strategiska, vi ska fokusera på prioriterade sektorer och prioriterade länder. Handelspolitiken kommer att öka än mer betydelse. Och jag ser fram emot ett fortsatt utmärkt samarbete med er i de här frågorna. Regeringen kommer att göra sitt yttersta för att driva svenska intressen. Fortsätta stödja näringslivet på bästa sätt. Och med de orden så önskar jag er ett riktigt givande årsmöte. Tack för att ni har lyssnat. Tack till utrikeshandelsminister Anna Hallberg. Vad tänker ni om ministerns inspel? Delar ministern läget i världshandeln som våra tidigare talare beskriver? Eller är det något som sticker ut i det svenska perspektivet? Man kan väl säga att både i tonen och framförandet och innehållet så är det här något annorlunda mot det vi såg från Froman, från Yu och från Dombrovskis. Det är lite mer framåtblickande. Jag tycker gott vi kan kosta på att säga också att tonen är lite mer positiv, mindre defensiv. Och sen så menar väl jag också att hon
ger en positiv bild av möjligheterna snarare än svårigheterna. Mindre geopolitik, mer handelspolitik, hör jag. Sen måste man ju notera en sak också. Vi har ju pratat om strategisk autonomi, öppen strategisk autonomi. Och alla ord betyder ju något. Man kan tycka att det är lite, varför ska vi bry oss om termer? Men ord har ju en betydelse. Och man noterar ju här att Sverige är ett av de länderna som inte har tyckt att det här med strategisk autonomi är speciellt lyckat, eftersom autonomi vill vi ju inte ha i handelssammanhang. Det är ju inte det som har gjort Sverige rikt åtminstone och skaffat oss 1,3 miljoner jobb i Sverige tack vare med handeln med omvärlden. Så hon använder inte öppen strategisk autonomi, utan hon säger någonting annat. Hon säger öppen strategisk... resiliens. Exakt. En otroligt viktig markering, tycker jag. Ja. Därför att det bygger på idén att vi blir inte tryggare av att isolera oss, utan vi blir trygga genom att kunna diversifiera oss, öppna oss mot omvärlden, kunna dra nytta av alla hjärnor och all arbetskraft som finns där också, så att vi kan bli bättre. Jag menar, till och med Kina i början behövde importera 2 miljarder ansiktsmasker för att hantera. Om inte ens Kina kan vara helt isolerad på de här områdena. Jag håller med, att uppskattade det där budskapet. Det var lite mer det man skulle vilja höra från andra runt om i världen. Det finns en entusiasm inför handel och frihandel som jag hoppas kan sprida sig runt om i världen. Smitta av sig hade man kan säga, om det inte var för pandemin. Vi säger inte så längre. Det är givetvis bra att vi får det här positiva budskapet från handelsministern. Men jag tänker ändå så här, lite i relation till hur de andra ser på omvärlden. Är det farligt att vara för positiv? Missar vi någon av de centrala utmaningarna vi faktiskt står inför? Nej, det skulle inte jag säga alls, utan... Däremot så finns det väldigt uppförsbacke i det här arbetet just nu. Och om det är någonting vi ska vara uppmärksamma på, så är ju det... hur vi samarbetar med andra nu i EU. Därför att där har vi också en ny spelplan av många olika skäl. Efter Brexit, efter att, jag skulle säga, Tyskland har börjat svaja en del från sin traditionella frihandelsposition, så det är otroligt viktigt för Sverige med det diplomatiska arbetet, för den svenska regeringen, för svenska företag, för ICC, att bygga upp nya allianser så att vi inte ser att vi... inte surrar oss vid den multilaterala masten. Jag skulle lägga till också en sak. Jag håller precis med Johan. Det är ju viktigt att Sverige är den här rösten. Den nyktra, positiva, framåtblickande rösten. Men som också kommer med konkreta förslag. Och vi har pratat både om level playing field och strategisk autonomi. Men jag skulle... alla goda ting är tre. Så jag skulle vilja lägga till ett tredje ord som jag tycker man har hört väldigt mycket om de senaste året, eller det senaste året, men de senaste åren också. Och det är att Sverige får ofta höra att vi är naiva. Och jag gissar att handelsministern har fått höra flera gånger också att hon är naiv. Att EU behöver skydda sig. Vi behöver FDI-screening. Vi behöver ha våra egna värdekedjor, våra egna champions, vår egen data. Och jag tycker inte att det är någonting naivt i det. Jag tycker att Sverige och här även handelsministern ger uttryck för en konkret framåtblickande... mycket realistisk handelspolitik egentligen. Och jag håller med Johan. Nu när Storbritannien har lämnat EU så krävs det att någon är både konkret och ideologisk samtidigt och visar på vikten av att vi handlar med varandra. Det är trots allt det som har gjort att Sverige har blivit det land vi är idag. Att vi har det välstånd vi har idag. Att vi har de jobben vi har idag. Halva vår ekonomi kommer ju från exporten. Så naiv kanske andra säger. Realistisk skulle jag säga. Tack. Ja, nu är det faktiskt hög tid för oss att ta oss an huvudfrågan för dagens seminarium. Anna och Johan, är det handel i en ny världsordning eller oordning vi står inför? Grön för ordning och rött för oordning. Klara, färdiga, kör. Vad intressant. Vi trodde vi skulle välja samma. Ja. Jag trodde nog också att ni skulle välja samma. Så det här förtjänar en kommentar. Jag tänker, Anna, du har ordning. Så du får börja. Ja, nej, jag tycker inte det är en ny ordning. Jag tycker inte vi kan fälla en tår och titta tillbaka och sakna den tid som har varit. Det är en ny ordning. Vi kanske inte gillar den. Men det är en ny världsordning. Vi behöver speak up, ta ansvar och se till så att den här ordningen blir så bra den kan. Det ska vi göra. Vi ska sikta mot stjärnorna, men vi ska vara lyckliga om vi kommer upp till trädtopparna just nu. Mitt argument för att det är en ny oordning som vi ser, det är just att den här, vi har
bara sett början på den här backlashen mot handel, skulle jag säga. Det tog inte slut med populismen. Utan ta sådana här saker som... Det var inte Trump som skärpte Buy American, utan det var Biden. Det var inte Marine Le Pen. Trump som stoppade utnämningen av domarna, det var Obama. Ja, precis. Och om man tittar i Europa, det var inte Marine Le Pen som plötsligt beslagtar Mönlyckes skyddsutrustning på väg till Spanien och Italien, utan det var Macron som betraktades som den stora hoppet för någon slags liberal europolitik. Och i Italien, det var inte Matteo Salvini som stoppar vaccinexport utomlands, utan det är Mario Draghi som nu stoppar detta. Och med det vill jag bara ha sagt att spelplanen är stökig just nu. Det finns väldigt starka intressen, det finns väldigt starka politiska och ekonomiska intressen att stänga oss inne och att starta konflikter runt om. Och det kommer bli oordnat. Vi ska sikta mot ordningen. Vi får se. Och jag menar att det här nya stökiga läget, det är den nya ordningen. Det är den vi får ha att leva med. Det kommer se ut så här under år framöver. Det kommer ta tid för WTO, det kommer ta tid för USA och EU att hitta varandra. Så vi kommer ha ungefär det här läget i ett par, tre, fyra år framöver. Och jag tror att vi kommer Den här diskussionen kommer uppenbarligen fortsätta även efter den här sändningen. Men nu är det som så att vi närmar oss slutet. Tusen tack för att er båda, för att ni tog er tid att delta. Innan vi rundar av så tänkte jag lämna över ordet till vår kassaförvaltare Marcus Wallenberg för några avslutande ord om en fråga som vi varit inne på tidigare i dagens sändning. Ers majestät, statsråd, ambassadörer, vänner av ICC Sverige. Det har varit en väldigt intressant morgon och tidig eftermiddag där många av möjligheterna och utmaningarna för den globala handeln har berörts. Väldigt intressant. Mångfacetterad och komplex fråga. Och den fortsätter att vara så. I min egen värld så kommer jag speciellt titta på ett par frågor som jag tror kommer vara viktigt framöver. Det ena gäller finansieringen av handel, framför allt för mindre och medelstora företag runt om i världen. I vår del av världen har det fungerat ganska väl. I många andra delar av världen har det varit en begränsande faktor och därför har ICC startat en task force för trade finance, en rådgivande grupp där jag ingår och som rapporterar till generalsekreteraren i Paris. Och det kommer fram många intressanta aspekter, bland annat en digital plattform för att koppla ihop banksystem, finansiella systemet med företag som kan bli en väg framåt. Den andra frågan gäller både handel men också de strategiska frågeställningarna framöver. Och det kan vi se inom högteknologiområdet där vi verkligen får hoppas att vi inte får en uppdelning av teknologivärlden framöver. Vi ser redan nu hur vissa komponenter som halvledare så sätter begränsningar i våra produktionssystem. Vi har en stor fråga om 5G framöver. Det kommer vara många sådana frågor som vi måste titta på. Så i med det här så vill jag tacka Ers Majestät för ert fortsatta engagemang och stöd till ICC. Jag vill tacka alla medlemmar för att ni har varit med under dagen. Det här lönar sig att påverka handelsfrågor internationellt och i Sverige mot våra politiker, mot våra handelsförhandlare. Tack så mycket för idag. Och nu kanske ni där hemma undrar, hur gick det egentligen i den sista omröstningen i chatten? Är det en ny världsordning som vi är på väg emot? Eller går vi mot mer av en oordning? Ja, håll utkik i era mejlkorgar de närmaste dagarna. För svaret kommer där. Tillsammans med svaret på pauskorsordet och ICC Sveriges verksamhetsberättelse 2020. Och om ni vill veta mer om vad vi gör och hur ni kan engagera er, så hör gärna av er. Och med det sagt vill jag tacka från oss här i studion och tack för att ni har deltagit idag.